Ice Bucket Challenge heter en ny nättrend som går ut på att kändisar filmar sig själva när de häller en hink isvatten över huvudet. Det ser ut ungefär så här, tror jag. Ja, det är Bill Gates som gör det. Och detta här gör man i syfte att uppmärksamma sjukdomen ALS. Är det här ett bra initiativ, Per? Att hälla en hink med vatten över sig för att uppmärksamma en sjukdom. Ja, det tycker jag är ett tydligt statement. Ja. Jag tycker det är bra. Ja. Vad är kopplingen? Ja, nej, men alltså, det finns ju inget, det handlar om att man ska tänka själv. Jag skulle säga att jag har ju ollat Petras mick här för min farsa har portvinstå. Ja. Det är helt enkelt... Vadå? Okej, så du vill uppmana andra att göra det? Ja, nu vill jag att alla där ute ska göra samma sak. Jag skickar vidare den här uppmaningen att folk ska kom vi har öppet. Får du väl göra det i kameran då? Fast, ska jag göra det i kameran? Nej. Nej, alltså du får väl uppmana. Du får väl uppmana. Men du, vilka andra sjukdomar tycker du att man ska uppmärksamma som är värt att uppmärksamma på nätet? Ja, det finns många filmer som jag tycker att man bör uppmärksamma. Ja. Året 1925, där står en man och badar inte mindre än 1, 2, 3, 4, 5 spinner. Han kastar dem över sig på ett glädjefullt sätt. Vem är det som har råd med detta? Som har så många människor som kastar vatten på en? Ja, det är den svenska koningen. Hurra, hurra, hurra. Hans mustasch är ett vinnande. Glädjen står högt i tak, men orken är putsad. Det är oerhört stämning. Det är fantastiskt. En paradorkester spelar. Mässingsorkestern är ditbjuden. Det står galna damer och tittar. Utanför står barnen med vimplar. Det var tjocka barn, små barn, stora barn. Alla var där. Det var en oförglömlig scen. Att se konungen stå och spela på klockspelet i motvind. Åh, aldrig tidigare har man sett en sån punschveranda. Han slog med den överallt. Punschverandan stod i blom. Den var målad i vitt, grönt, jag vet inte. Allt var svartvit på den tiden. Men så kan det vara. Du, vilka svenska kändisar borde göra det här då, tycker du? Vilka skulle du vilja se hela en hink med isvatten över sig? Eller göra någonting annat? Ja. Vilka svenska kändisar tycker du borde hälla en hink vatten? Jag hör vad du säger, men jag tycker bara att jag tycker inte att vi ska ta det. Jag tycker att du får hålla dig på din kant. På min kant? Ja. Jag sitter för fan här och ställer bara frågor till dig. Jag ser det. En snaggad skåning som försöker prata. Ja. Men står du för det du står för? Jag står för det. Vad står jag för då? Jag menar, ställer ju bara frågor. Vilka kändisar tycker du borde hälla en hink med vatten över sig? Ja, jag säger bara, du säger att jag vill inte ta den debatten nu och här. Där har du det svart på vitt. Mm. Eller inte svart då, utan på vitt kanske du bara... På vitt. Som du tycker att man ska säga. Svart på vitt. Ja. Så är det. Jag vet inte riktigt varför du inte vill prata med mig just nu. Jag gör ett nytt försök i alla fall. Gör det oss asociala egentligen? Om vi alltid är på nätet, sociala medier... Ja, jag hör vad du säger, men jag håller inte med dig. Per Andersson!